Ny forskning visar att icke-tro på icke-existerande väsen kan vara dogmatisk. Det betyder alltså således att det kan finnas dogmatiska ateister. Det här betyder givetvis inte att Gud finns. Om man pratar om Gud som allting eller som kärlek, så har vi förvisso att göra med en existerande Gud, men i så fall inte som ett externt väsen eller fenomen, utan som en föreställning, ungefär som Sauron i Sagan om ringen. Några skäl att tro att Gud finns utanför våra huvuden finns inte. Han är en låtsaskompis. Gud är hemligen Molgan. Men att det saknas skäl att tro på Gud betyder ju inte att Gud inte finns. Det betyder bara att man som öppensinnad är hänvisad till ateismen. Kan du inte, åtminstone inför dig själv, definiera vad som skulle kunna få dig att börja tro på Gud, är du förmodligen dogmatisk. Det gäller förresten inte bara ateism. Icke-tro på vilket icke-existerande väsen som helst kan infinna sig av helt fel skäl. Några kanske rätt och slätt bara har bestämt sig att inte tro på tandfen.